Varsågoda, ready, set, go! Ganska jämnt, det handlar om en 10-mil. Det är 5 sekunder kvar, båda ligger på mål och härjar. Bällan går ner lite grann. Vi har en tiebreak. Kärnlabbet lottar ut ett nytt resultat och träffa. Nästa mål är 124,9. Kärnlabbet startar en ny mätning om 15 sekunder. Det var inte 129,9 som gällde utan 124,9. Så det kan vi inte köra samma inställningar som nyss. Då måste vi sänka lite. Där har vi 124,9 som gäller. Det är väldigt tajt nu sista 5 sekunderna. Då har det ytterligare en tiebreaker. Det tredje målet är 127,9 decibel. Nya målet är 127,9 decibel. Om 10 sekunder släpper vi den tredje repan i den andra semifinalen i Batch Race. De här pojkarna har varit med ett tag så de vet ungefär hur det ska hanteras. Där har vi väg igen. 127,9 decibel eller som gäller. Västerholm är snabb upp och ligga nära målet. Bällan är också på väg. Gasar för fullt. Båda två ligger nära målet. Vi har en fjärde tiebreaker. Nästa mål är 129,8 decibel. Om vi ska ta prisutdelning 4:15 så får ni bestämma er för en fan som ska vinna. Ingen vill ge sig. 10 sekunder. Nya målet 129,8 decibel. Ready, set, go! Fjärde repan. Det 129,8 som gäller som sagt. Så vi får ytterligare ett lika resultat. Nu är båda nära målet. Vi har en ligaspelning igen. Femte repan lyder 127,2. Tio sekunder kvar. Nya målet 127,2 decibel. Jag tar ett varv inne på mässan. Vi hinner det medan de här två håller på att göra fram som ska gå vidare till final. 127,2 som gäller. Så det blir ytterligare en lika spelning. Eller ska någon av dem få bli klar för en final.
ligger och surkar på en 10-del. Det var avgjort efter 50 repan. Vidare till final. Rickard Wetterholm.